årslöner eller hur mycket månadslöner ska man ha på kontot? Då, tycker du? Alltså, på kontot spelar väl ingen större roll, vad man, men liksom, man måste ju någonstans klara av... Ja, men jag kan tycka att ett år kan kännas som ganska... Alltså en, en normal årslön känns som en ganska rimlig buffert att ha. Det är klart att det har man ju inte när man precis har slutat skolan och, och har sitt första jobb. Men Människor som är 40-50 som inte har det, det tycker jag är lite konstigt precis som det är konstigt med människor som precis har gått i pension och till att börja med blir förvånade över att de inte får samma inkomst som tidigare. 65-årsdagen kom liksom som en oförutsedd händelse och de vet inte hur de ska få det hela att gå ihop. Då tycker jag att om man har haft en inkomst i 30-40 år och inte har skaffat sig någon som helst buffert eller säkerhetslina någonstans. Mm. Det, jag förstår inte hur man tänker då. Och Det finns nog många aspekter av det där. Jag håller med dig, man bör ju ha en buffert. Eh, och sen kan man välja att ha den i sparkonto eller ha den i, som en aktieportfölj. Mm. Och hur stor, ja, men det kommer att variera. Men att du oh. behöver en buffert, det är ju liksom uppenbart. Ja. Att inte alla har det. En del har ju blivit kanske all, alldeles för när det kommer till att hantera sin privatekonomi. Mm. Uh, det finns ju en liten risk när vi har det så pass bra i samhället mm. att man tar det lite för givet. Ja. Uh, Där skulle jag säga att hela Sverige har blivit körlade på ett sätt. För att vi, vi är uppväxta med, och från liksom 50-talet, att... att Staten ordnar det, det är, man blir inte ställd på gatan utan man kan bara luta sig tillbaka så kommer det ordna sig. Och jag känner inte riktigt att det gör det längre till att börja med och dessutom även om, även om så vore så är det ett ganska osäkert liv att förlita sig på staten, sig på staten eller på någon annan överhuvudtaget. Det är samma sak att man lever i ett parförhållande och skiljer sig och plötsligt så har man inte råd att leva längre. Det, det, så kan man ju inte ha det. Jag håller med. Man bör, man bör stå upp lite mer för sig själv ja. och framförallt ta lite mer ägandeskap och ansvar. Eh, det, det kommer också vara mer... För mig har det varit det, att det har varit väldigt rogivande att också känna det där ansvaret. Det är en trygghet i att själv känna styrkan av att fan, jag har koll på pengar. Jag har koll ja. på hur det funkar. Jag lever inte över mina gränser. Eh, jag kan realisera på sikt de där drömmar och ambitionerna jag faktiskt har. Ja genom att göra några bra beslut nu. Och Det beror ju förmodligen på att både du och jag har blivit uppfostrade, Piskade. På, det. Piskade. Nej, men uppfostrade på det sättet att man, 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 ska, man ska klara sig själv, man ska kunna ta hand om sin egen ekonomi och ja. sitt eget liv. Och det var ju någonting man ville, man ville ju bli vuxen. Liksom. Det var ju alltså, Redan när man var kanske 13-14, innan man ens hade klarat det där så, så ville man dit, liksom. man ville bli ansvarstagande och vuxen. Och jag känner inte riktigt att det, den lusten finns hos dagens ungdomar. Oj, vad jag känner mig gammal nu. <laughs> <laughs> Livsfarligt att säga. Är det du förstår många... vad jag menar. Jag förstår vad du menar. U till alla er unga lyssnare här i Sparpodden. Jag, jag, jag be... <skratt> <skratt> Nej, men det finns någonting i det. Jag, jag ser framför mig hur du sitter och eh, hånskrattar när du kollar på Lyxfällan. Eh. Om du nu har en tv ens, det vet jag inte. Nej, det har jag inte. Nej, det har du gjort, det Självklart inte. <laughs> men, jag har eh, sett du har sett det, Men det är ju Lyxfällan. Många i den där tv-serien har ju ett ganska infantalt beteende till privatekonomi, och det är det som ja. har satt dem i den sitsen. Ja. Eh, jag tror att de själva, om de får se det utifrån, förstår att... Eh, det, bete det är uppenbart, för programmet är ju vinklat i form av att du är ganska dum om du har landat där. Mm. Eh, det finns en bra läxa i det, sen så kollar ju många på det i form av underhållningsvärde och tänker att fan jag är mycket bättre än de andra. Det, det tror är jag är en stor del i det hela, att man vill, man vill klappa sig själv på axeln och känna att ja, ja, jag kanske inte har koll, men sådär illa är det i alla fall inte. Nej. Men det är, fan man ska inte ta det för givet. Det, man borde egentligen se på det och tänka att uh. Jag är bara en liksom, räkning ifrån att landa där. Ja, men det får man ju bara inte vara. Nej, det får man ju inte vara. Men om man tänker så, då tänker jag att man gör kanske lite mer rättfärdiga beslut och lite mer eh, ansvarstagande för sin privatekonomi. Mm. Sen är det dumt att predika det för våra Sparpodden-lyssnare, för jag vet att ni alla är väldigt duktiga på privatekonomi generellt sett. Men jag tycker att vi behöver sprida det budskapet, att mm. ta ägandeskap. Jag menar, du kommer ju personligen alltid att vinna mest på det. Och ha ett ägandeskap för din egna egen ekonomi. Ja. Det, det är liksom det, det, det är så du skapar framgången. Ja. Men tillbaka till dig. Får jag fråga, hur mycket, hur mycket utgifter har du i månaden? Vad kostar en månad i Micke Larssons liv? 700 i mat. Det är en bra fråga, ja. Äh, mäter du sånt här månadsvis ens? Äh, inte månadsvis, gör jag inte, men jag har gjort ett par så här. Modell Lyxfällan faktiskt, att jag har liksom samlat alla kvitton under sex månader och kollat var går pengarna ut och, och var landar jag någonstans. Hur mycket pengar behöver jag i nödfall för att dra mig runt? Någonstans alltså skulle jag få in netto, sju 7000 spänn. Det är väl det kostade dig att leva ja. under en månad? Ja, ja. någonstans där.